morgon! Jonas, vi tänkte ta en liten utflykt idag till några grottor och snorkla och sånt. Vill du följa med? Ja, såklart. Jag vill ut och snorkla med mina töntiga föräldrar som gör bort mig hela tiden. Nej, nej. Jag frågade bara för att jag såg att Nora hade anmält sig. Inte var så pinsam då, morsan. Jag sa ju att jag skulle hänga med. Gud bevare mig väl, den där ungen kan ljuga. Du kan ljuga. Ursäkta? Jag är pappa och jag stöter på varenda brud, alltså. Ursäkta? Later, vad menade han med det? Nej, jag får väl göra mig redo till utflykten då. Hej, tack så mycket för hjälpen igår, sötnos. Du ska inte på någon utflykt idag. Ha det så bra då. About I, just that today? Yes, my wife is mad. No wife, no kids. Only sunshine and relax.